tänker du på när jag säger Svenska kyrkan? Kanske tänker du på en präst, Bibeln, Gud och Jesus, den blomstertid nu kommer, eller bröllop, dop och begravning. Visst att allt det där är förknippat med Svenska kyrkan, men Svenska kyrkan är också en demokratisk organisation där du som ung får vara med och bestämma. Barn och unga är det viktigaste vi har. Därför ser Svenska kyrkan det som en självklarhet, att unga ska få vara med och påverka, här och nu. Som medlem och från 16 års ålder får du rösta i kyrkovalet. För att kunna veta på vad och hur du kan vara med och påverka kyrkan måste du först förstå hur den är uppbyggd. Och vad det där kyrkovalet är för något. Där är du. Du och en massa andra fina människor som bor på en viss plats bor också i en församling. Det är församlingen som du troligtvis oftast kommer i kontakt med genom körer, gudstjänster, konfirmation och andra sociala verksamheter. Det är det här som är församlingens grundläggande uppgifter, alltså fira gudstjänst, bedriva undervisning och utöva diakoni och mission. Svenska kyrkan är uppbyggd på lite olika sätt. Antingen kan man vara en ensam församling eller så går flera församlingar ihop och då finns församlingen med i något som heter pastorat. Det kan vara bra att veta för då fungerar det lite olika när det kommer till själva bestämmandet. I en ensam församling är det kyrkofullmäktige som har beslutande rätt. Kyrkofullmäktige utser ett kyrkoråd som tillsammans med församlingens kyrkoherde har hand om budgeten till exempel. Ett pastorat fungerar precis likadant, men där har man även något som kallas för församlingsråd. Församlingsrådet fungerar som församlingens tentakler utåt i församlingen. Tillsammans med kyrkoherden har kyrkorådet ansvar för det där vi nämnde i början, alltså fira gudstjänst, bedriva undervisning och utöva diakoni och mission. Svenska kyrkan är indelat i 13 geografiska områden som kallas för stift. Och där ingår flera församlingar, en domkyrka och sist men inte minst en god och glad biskop. Det är stiften som stödjer församlingarna genom experthjälp. Det kan handla om till exempel att se till att alla kyrkor håller sig fina och att utveckla och förnya arbetet med konfirmander. I varje stift finns ett stiftsfullmäktige och det är de som är det högsta beslutande organet i stiftet. Det är stiftsfullmäktige som utser en stiftsstyrelse som har som uppdrag att förenkla och stödja församlingens arbete. I stiftsstyrelsen är det biskopen som är ordförande. Svenska kyrkans högsta beslutande organ är kyrkomötet. De sysslar med övergripande och gemensamma frågor, till exempel hur vi ska ta hand om vår planet och vilka psalmer som finns i psalmboken. Kyrkomötet utser personer som ska sitta i kyrkostyrelsen. Kyrkostyrelsen leder Svenska kyrkans nationella arbete när kyrkomötet inte är samlat. De beslutar övergripande frågor och företräder Svenska kyrkan i olika sammanhang. Kyrkostyrelsen ska leda det arbete som kyrkomötet beslutar om. I kyrkostyrelsen är ärkebiskopen ordförande. Allt det här röstar man till vart fjärde år i kyrkovalet som går till så här. I kyrkovalet kan du rösta till 3 nivåer. Här har du möjlighet att påverka. Den första nivån handlar om din närmsta omgivning, alltså om församlingen där du bor. På församlingsnivå väljs det vilka som ska sitta i kyrkofullmäktige i församlingen. Den andra nivån gäller vad du tycker om där experterna på stiftet du vet ska lägga energi på. På stiftsnivå väljs det vilka som ska sitta i stiftsfullmäktige. Sist men inte minst har du möjlighet att påverka vad Svenska kyrkan på riksövergripande plan ska syssla med. På nationell nivå väljs det vilka 251 ledamöter som ska sitta i kyrkomötet. Wow! Är du fortfarande vaken? Jag är impad. Okej, så du kommer väl ihåg det här? Du kan vara med och bestämma hur kyrkan ska jobba i framtiden genom att rösta i kyrkovalet. Svenska kyrkan finns för att se till så att människor får fira gudstjänst, lära sig mer om kristen tro, få hjälp och stöd och få hitta ett sammanhang som de får växa i och må bra utav. Helt enkelt för att vara den bästa av familjer för alla människor.